som jag har väntat. Här är den. Canon EOS R5 II. Dags att unboxa. Nu öppnar vi denna tycker jag. Framför mig har jag ett kit. Det är alltså inte bara kameran utan även ett objektiv, nämligen RF24 till 105 mm. Men det är kameran vi ska kika på. Så jag tycker att vi öppnar. Canon-rem, en manual, strömkabel, batteriladdare, USB-C-kabel, ett batteri, IFC-kabelskydd, objektivpouch, RF24 till 105 mm. Kameran. Nu tycker jag att vi pratar om den här lite grann. Den här har ögonstyrd AF. Alltså ögonstyrd. Det vill säga, dit jag tittar går autofokusen. Som sin föregångare är det 45 megapixlar i upplösning på denna. Men med en ny bakbelyst stackad fullformatssensor som lovar bättre bildkvalitet. Som innan är det Digic X-processor i denna, men som även nu assisteras av Digic accelerator för att bättre kunna läsa större mängder data. What a beast! I continuous-läge tar denna upp till 30 bilder per sekund. 3 nolla, till skillnad från föregångaren som bara tog 20. Den här blir lite korvigt. Den här kameran har någonting som heter Pre-Continuous Shooting Mode. Låt mig förklara. Kameran börjar ta foton innan jag har tryckt ner sluta-knappen hela vägen. Alltså, när jag trycker ner sluta-knappen för att få fokus så börjar den ta foton. Tack för att du gör det där lilla extra. Den har en blackout-fri elektronisk sökare. Det är inte så stabilt. Men den här har upp till 8,5 stegs bildstabilisering. ISO-räckvidden på denna är samma som föregångaren. Den kommer upp till 51 200. Men lyssna på det här. Den har något som heter Neural Network Noise Reduction. Det är alltså en funktion jag kan tillämpa på bilder i kameran för att tillämpa brusreducering. Filmmöjligheterna med den här är fantastisk. Föregångaren kunde filma 8K RAW i 30p. Denna filmar 8K RAW i 60p. Internt. Och nu kan alla logg-älskare glädjas åt att denna erbjuder C-log 2. Det är ganska sällsynt i Canon spegellösa kameror. Nu är det dags att testa kameran. Vi spelar ju in det här på Scandinavian Photo. Och jag tänkte att vi går runt i butiken och så testar jag den här och så springer vi ut en sväng sen också. Autofokusen på den här är galen. Vi tar några fler foton. Ja. Yes. Nu är vi tillbaks efter att ha testat kameran. R5 II är en väldigt snabb kamera. Det som imponerar på mig mest och det jag verkligen älskar med kameran, det är hur fort den sätter autofokus. Jag upplevde aldrig att kameran fick leta och inte hitta. Den är väldigt träffsäker. Bilar som svepte förbi, fokus direkt.
När jag bläddrar mellan bilderna som jag har tagit så känns det som att jag tittar på en film. Så många foton tar det på en sekund. Det här är en kamera för den professionella kreatören. Någon som tycker om att filma och fotografera. En mångsidig kamera, en hybrid foto/filmkamera. Canon EOS R5